حيث عرض برنامج الأخبار السويدية على قناة SVT الحكومية فقرة فكاهية عن أردوغان يبدو أنها أزعجت السلطات التركية. Det där är alltså den arabiska Elin Almén. Elin Almén! Ja, mycket handlar alltså den här veckan om Sveriges NATO-ansökan. Några som är oskyldiga svenska skämt har visst upprört han, vetoturken. Och en lång serie olyckliga omständigheter ledde till att Sveriges ambassadör i Ankara blev uppkallad till Turk-UD. Värt att notera dock att enda effekten av Erdos ilska är att fisbilderna på honom nu sprids över världen. Portugal, fisbild. Holland, fisbild. Indonesien, fisbild. Hela världen skrattar åt dessa underfundiga, välfunna fisbilder. Och i Storbritannien kunde man läsa om kurdiska nyheter i Financial Times. Börsen rusade. Men vad betyder det egentligen att en ambassadör blir uppkallad till Turk-UD? Alltså utöver fikat, menar jag. Det skulle kunna bli ganska allvarligt. Vi såg för några år sedan hur en tysk komiker drev med president Erdogan, vilket fick ganska allvarliga konsekvenser för de diplomatiska relationerna. Alltså, vänta nu här. Jag har väl inte sabbat Sveriges NATO-ansökan? Jag menar, mina fisskämt är ju till för att bygga allianser, eller hur? Hur går det för oss egentligen? Ja, Magda och Erdogan hade ju faktiskt möte i Prag igår. Did you talk to the Swedish Prime Minister Magdalena Andersson about the NATO admission process and what was your message to her? İsveç Başbakanıyla şu an itibariyle tabii görüşemedik. Ben yeni başbakanı anlamak istiyorum. Ja, och när han säger den nya statsministern, ja, då menar han den rättmätige kill-statsministern, förstås, eller hur? Han tror ju säkert att Kristersson är på vippen nu att presentera en fungerande regering, men nej, han har förhandlat bort alla viktiga utskottsposter, men det verkar inte räcka så långt. Vet Erdo ens att den genomsnittliga tiden för att bilda en regering i Sverige efter de senaste två valen ligger på 76,5 dag? Det är alltså 50 dagar kvar antagligen innan Erdogan kan säga till Kristersson att han inte heller får gå med i NATO. Men för Finland går det bättre. För nu ikväll så öppnade samtidigt Erdogan för att släppa in Finland separat i NATO och vänta med Sverige. Han hänvisar till att den turkiska relationen med Finland är så mycket bättre än den svenska. Ja, de är snart med i NATO, för Finland har varken kurder eller roliga komiker. Och det här är intressant, men den lite större frågan här är väl, kan jag få vilket land som helst att kalla upp en svensk ambassadör? I så fall toppen. Visa genast en lista över vilka svenska ambassadörer vi har. Kolla, här har vi, men vad fan, Håkan Juholt, det blir bra. Vad håller han till? I Sydafrika? Vad har vi på honom? Brantevik-sill naturligtvis, matcher, så, och sen olika sillrätter. Får man ambassadörens silltallrik, då är varje sillbit någonting man kan prata om. Sill öppna dörrar. Ja, Brantevik-sillen öppna dörrar i Afrika, men det kan jag tro. Dill, rödlök, kryddpeppar. Ja, det är en ovanliga sillakryddor söder om Sahara. Men visst känner man väl också att Juholt, han har haft det alldeles för bra alldeles för länge. Så därför är det nu dags för sydafrikanska nyheter. Right now there is a huge gas leak in the Baltic Sea. All the evidence points towards South African president Cyril Ramaphosa. He is fighting a lot after eating too much bubuti. There you go, Mr. President. Go get pissed now and punish Ambassador Juholt firmly, please. Med det sagt, förhandlingarna fortsätter och det ska bli spännande att se hur djupt vår nya, riktiga killstatsminister kommer buga sig för turken.